Tjenare och välkomna tillbaka till en ny video. Ska ni vara, idag så ska vi göra någonting lite annorlunda. Jag har en video här som vi ska kolla på och den heter Which Team Is This? Football Quiz 2018. Så hur det här kommer fungera är att vi ska helt enkelt kolla på den här videon. Och hela videon är liksom en quiz. Och i den så ska vi utifrån en... Det kommer liksom vara en uppritad fotbollsplan. 11 spelare utplacerade, förutom att spelarna, man ser bara vilket land de är ifrån och ingenting annat. Och utifrån det ska man gissa vilket lag det är. Så det är helt enkelt klubblag som man ska gissa utifrån de olika nationaliteterna som de olika spelarna är ifrån. Men yes, jag hoppas att ni förstår. Om ni inte gör det så kommer ni förstå under tidens gång, under videons gång. Så vi kör väl igång då. Which team is this? You have 20 seconds to answer. Jag har 20 sekunder på mig att svara. Så här är den första. Vi har två italienska spelare, målvakt och en marokkan mittback. Vänster Brasilien, två argentinare. Det här måste vara Juventus, va? Det måste vara Juventus. Dybala, fast Higuain är inte kvar i Juventus, men det borde vara det. För jag tänker marokkan, jag kommer inte ihåg vad han heter. Någonting på M, mittbacken. Och, det är Juventus. Okej, okay, så jag tror att den här videon är lite gammal. Exakt, Benatia, Higuain på topp. Den här är från den 22 april, så det var innan transferfönstret. Det får vi tänka på. Pjanic där också, Bosnien var en som gav mig en liten hint. Okej, okay. Vi har fyra tyska spelare, det här är Bayern München. Det är James där som är kolombian, vi har Lewandowski på topp. Kanske inte ska säga så snabbt så att ni hinner få gissa också. Men ja, den där tog jag rätt snabbt. Sen Alaba förstås, vänsterbacken. Det är 100% Bayern München. Robben högerytter. Exakt. Ulreich har de som ny målvakt. Eller ja, det är väl för att Neuer är skadad typ, eller var skadad. I alla fall, en belgisk striker. Är det... Ja, okej, jag tror att jag vet vilket lag det är. Jag är ganska säker på vilket lag det här är. Men vi låter tiden gå, så svarar jag i slutet här. 4, 3, 2, det är Manchester United. Eller? Yes! Okej, fan, ge mig lite utmaningar nu. Jag... dundrar sönder den här just nu. Det var Lukaku, Sanchez där och så Bailly. Det var det som fick mig att gissa, okej. Fast vad kan... Okej. Jo, förstås. Nu vet jag vilket lag det är. Jag vet inte, jag tänkte först, det är Barca. Jag tänkte först att det var Barca, sen vet jag, av någon anledning så blev jag typ osäker. Men det är Barca. Okej. 100% hittills. Jag vet inte vad som fick mig osäker, men det var, jag vet inte, jag fick någon sån här brain freeze typ. Okej. Yes, jag tror jag vet vilket det är igen. Det var det här, jag trodde först att det var Barca på förra. Sen trodde jag att det var det här laget, sen förstod jag att det var Barca igen. Men i alla fall, det här är PSG tror jag. Det är Cavani uppe, Neymar vänster. Exakt, PSG. Fan, det är lite för lätt just nu faktiskt. Kommentera också hur det går för er om ni klarar alla. Okej. Den här förstår ni att jag klarar. Jag behövde typ se vänsterbacken så visste jag. Okej, man får lite tips ner i vänster också, det har jag inte sett. 18 times Premier League winner. Men det var ett tag sedan senast. Men det här är förstås Liverpool. Det är Salah till höger, Firmino, Mané. Exakt. Nej. Dock så är Oxlade-Chamberlain skadad, men man kunde lika gärna ha satt Henderson där. Okej. Jag tror jag vet vilket lag det är. Okej. Jag måste vara det här laget. Det här är AS Roma, tror jag. Med Seko på forward. Yes. Ja, det går bra hittills faktiskt. Hur långt har vi kommit i videon? Har vi kommit halvvägs?
Okej. En dansk på topp. Det är en tysk klubb från 2009. Det måste vara... Okej, nu var det faktiskt det här tipset som hjälpte mig. Men jag tror att det är Red Bull Leipzig. För de har ju Poulsen på forward. Yes. Okej, lite fusk att det var det där tipset som fick mig att ta reda på vilket lag det var. Keita är dock i Liverpool. Men det här var innan transferfönstret. Okej, tre spanska spelare, två argentinska. De har vunnit Europa League. Sevilla kanske? Jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Det är det här nog första. Jo! Ah! Till och med att jag vet så är jag rätt. Ja, ah, det är Korea och Banega. Det var de där... Det var faktiskt tipset som hjälpte mig igen. Jag tänkte att Ben Yedder, han är ju forward i Sevilla och i Frankrike. Så då chansade jag på det. Men... Okej. Nu börjar det bli svårare faktiskt. Det här är ett engelskt lag. Jag tror... Det här skulle kunna vara... Nej, jag vet inte fan! Everton! Oh. Okej, vi har haft ett fel än så länge. Jag tänkte typ säga Crystal Palace, jag vet inte varför. Men de har ju ingen turk uppe på forward och ingen islänning heller, så... Okej, which national team is this? Okej, nu är det tvärtom. Nu så kommer det förmodligen vara klubblag. Och så ska jag utifrån det gissa vilket landslag det är. Det här är... Ja. Ni vet förmodligen också. Manchester United målvakt. Ja, vem står i Manchester United? Jo, David de Gea. Eller? Eller? Exakt. Sa jag ens att det var Spanien? Det var det, ja, ni förstod. Skitsamma. Red Bull Leipzig, Juventus, Real Madrid, Hertha, Bayern. Är det Tyskland eller? Det måste vara Tyskland, va? Jag tänker målvakten i Barca, det är Ter Stegen. Yes, den har vi också. Okej, ett fel än så länge. Och det var på Everton då. Den kommer jag inte på bara. Okej. Yes, jag tror att jag vet vilket lag det här är. Det är alltid målvakterna som är enklast av någon anledning. Eftersom att alla lag har ju bara en målvakt. Eller alltså, en första målvakt. Så det är mycket enklare att avgöra bara vilket land den är ifrån. Det här är i alla fall Frankrike förmodligen, för det är Lloris som står. För mig så blir det i alla fall enklast att tänka så. Okej, ja, Mbappé, Griezmann, Dembélé förstås. Nu blir det lite svårare dock. Dalian Gifang, men ja, jo, det måste vara det. Det måste vara Portugal, men jag vet inte vem den där mittbacken är dock. Vem är det? Ja, det är Portugal, men nu vill jag bara veta vem mittbacken var. Fonte. Vad är det för klubb? Är det typ Kina eller Japan eller Korea? Jag vet inte fan. Där är den igen. Fast vad fan är det här då? Belgien! Alltså, det är väl fan inte Mignolet som står i Belgien, eller hallå? Nej, det där är faktiskt fusk. Mignolet står ju inte i Belgien. Det där köper jag inte riktigt, men okej. För jag tänkte på Belgien, men skitsamma. Det är bara ursäkter från min sida egentligen.
agent. Okej, du kan inte avgöra på det. Jo, men jag tror att jag... Aj, det här var fan riktigt jävla svårt. 18 rankat. Jo, nej, men vad heter de då? Det är typ Serbien eller... Nej, Kroatien. Kroatien, där har vi det. Sista sekunden. Nästa. Genoa, Schalke, Juventus. Vilket lag är det här då? Jag tror jag vet. Det här är ju Bürki som står. Vad kan det vara? Eller? Jag tänker på Schweiz. Det måste vara Schweiz. Det är väl han, vänsterbacken i Milan, också från Schweiz. Ja, Switzerland. Det är ju Schweiz, visst? Visst? Ja, det var inte Bürki i sommar, men skitsamma. Det är fortfarande Schweiz, tror jag. Switzerland är väl Schweiz? Ja, skitsamma. Okej, Hall, Bayern. Vad är det här för blandning? Napoli. Ja, jag vet faktiskt inte. Polen. Ja, de har ju Chesney i mål, såklart. Ja, det är inte så lätt alla gånger. Nu då. Monaco, Bayern. Boca Juniors. Arsenal. Men vad heter deras... Kan det vara Colombia? Colombia måste det vara, va? Eller? Det måste vara Colombia. Yes! Exakt. Och Spina och så Sanchez och Mina mittbackar. Fast Mina är väl typ Everton nu. Okej. Två mittbackar från West Brom. Jag kommer inte ihåg vilka det är. Okej, Afrika. Afrika. Mané, kanske. Vart är Mané ifrån? Nej, Egypten. Det var Salah. Jo, men det är klart. Ja, för West Brom har två. Hegazi och Gabr. Okej, när vi kommer till de här lite udda länderna, då failar jag. Men annars så... Ja, jag hade mycket fel i slutet. Faktiskt, landslagen var faktiskt mycket, mycket svårare. Men vad hade jag totalt? Kanske 5-6 fel, så okej, inte jättebra. Men kommentera nedanför hur många poäng ni fick. Kommentera gärna vad ni vill att jag ska göra för video härnäst. Om jag ska reagera på någonting eller spela någonting. Om ni vill att jag ska spela PES eller finns det någonting ni vill att jag ska göra på FIFA. Kommentera nedanför. Tack så mycket i alla fall för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att lämna like. Prenumerera om ni inte redan har gjort det. Följ mig på Twitter. Vill ni se en till video kan ni se den där. Prenumerera kan ni göra där. Så hörs vi i nästa video. Tja då!